i silon och vält. Ge den sig enka balkontraktor med buddea i Eva strött. Men vi grunt på grunt har röd jord som utan varsin skiftetakt. Vi slit med tänken och glut, för silon den är 4 meter djup. Vi sitter nervösa i silon och klappar upp att är för brant. Men ingen märker nog för har så omkuvas i natt.